Du har det. Berätta lite. Hur långt var vägen från att börja bosa i brandbilen? Det var väl ganska häftigt, va? Ska vi åka den där? Vi åker upp den här. Också det är varmt. Ja, vi går in i huset då. Det är varmare där än här, känner jag. Ja, det här var en fel väg. Det är fascinerande hur vi liksom under de här två åren har kommit så pass långt och hur mycket vi har gjort och att vi har kunnat informera så pass unga människor också. Och människor från olika ställen i Stockholm och få dem att engagera sig i föreningen. Vi har även 24 ungdomslag i olika åldrar, allt från